Jag hade ju haft förmånen att spela en del med Ola Adolfsson på hans sista skiva och faktiskt på lite konserter och så, bland annat i Hultsfred. Hur som helst, jag hade ju också hållit på tillsammans med en annan Olle Persson och göra Schubert-konserter. Och vi var lite uppfyllda av det där och tänkte att vi skulle beställa en ny sångcykel av Ola Adolfsson. Och han accepterade faktiskt det. Han antog den beställningen, men levererade ju aldrig någon sångcykel. Däremot, när det hade gått en tid och han insåg att det skulle inte bli någonting, så bjöd han i alla fall hem Ola och mig. Det var när han bodde själv på Lidingö. Och då minns jag mycket väl. En sak jag minns var att han gick och smuttade på ett glas whisky. Det var rätt tidigt på dagen. Gjorde intryck såklart. Och sen hade han på sitt skrivbord travar med noter och sånt där. Och där halade han fram några notark som han gav till mig. Och så sa han, de här har jag tillägnat dig. Minns mycket väl att det var just, han sa dig och inte dig. Och det var ju lite högtidligt. Och det var helt enkelt ett knippe gitarrstycken som han hade skrivit. Sen kröpte ju fram att ett par, tre stycken av dem där var ju i själva verket tillägnade hans barn. Men ändå, jag fick dem där och har spelat några av dem ganska mycket. Och särskilt ett stycke som är en habanera. Och Olle Adolfsson sa att han tyckte varje människa borde skriva åtminstone en habanera i sitt liv. Och nu hade han gjort sin. Thank you.
Man tänker kanske inte på det att Så skimrande var aldrig havet, som är en av de absolut mest älskade sångerna av Evert Taube. Den består av en enda lång mening och den har inte ett enda rim. Det är väldigt ovanligt vad gäller visor, eller hur? Men vilken mening! Det lustiga är att den där funkar så bra att spela också instrumentalt. Både för människor som kan texten, och för då naturligtvis så melodin triggar igång minnen av texten och kanske situationen när man har upplevt den. Men faktiskt också människor som aldrig hört talas om Evert Taube eller Så skimrande, de tilltalas väldigt mycket av den här melodin. Jag har ofta spelat den som extra nummer på konserter på gitarr och naturligtvis då avstått från att sjunga den. En liten detalj som om man läser texten då, som mitt i den här meningen, så som när du gick vid min sida, eller som när du, det står faktiskt i noterna som när du gick vid min sida. Det är en lite märklig betoning, men då är det så fint att man kan lyssna på Evert när han läser den här texten. Han har faktiskt inte sjungit in den, men han läst in den i ett radioprogram. Och då gör han en jättetydlig betoning på som när du gick vid min sida. Det brukar jag alltid ta fasta på. Thank you.